Välkomna damer och herrar till Åby Resort. Nu är det så här att idag ska vi göra någonting som jag är sjukt taggad på. Ja men. Alltså det här är liksom så här, ja men vardagliga saker som man egentligen inte vill se hur det ser ut nära. Nej. Vi har då köpt ett mikroskop här som då kan spela in, vilket betyder att ni kommer kunna se jätteförstorat. Samtidigt som vi då kan se här på skärmen. Det är så här mikroskop som då kan zooma in gånger 1000. Ja. Och liksom saker i sig är ju inte äckliga. Alltså till exempel ett chips, ja men man äter det, det är gott. Men vill man verkligen se hur ett chip ser ut 1000 gånger inzoomat? Jag tror inte det. Så i dagens video har vi rullat upp med ganska många vardagliga, vanliga produkter. Ätbara saker. Ja, som vi då ska ta helt enkelt kolla 1000 gånger närmare på och se hur det ser ut. Ja! Är det så här att du tycker det här är underhållande eller intressant, ge oss då väldigt gärna en tumme upp nu. Så kommer vi gärna spela in en till video där vi kör fler saker. Mm. Okej då, vi har ju då den här. Jag kommer använda den här, en guacamole. Och den sätter jag här nere och det är liksom bara för att få upp grejerna lite. Mm. För att när man zoomar in 1000 gånger, det krävs inte mycket rörelse för att ja, det ska bli jätteskakigt. Ja, precis. Vad ska vi ta och börja med att kolla då? Min orkidé. En orkidéblomma då? Mm. Okej. Okay. Eller ska vi börja så här först då, vi sätter den nere. Ni ser ju inte jättemycket just nu. Men att när jag tar och ändrar här, fokusläget. Där är vi någonstans, jag ser någonting. Jag vill ju se hörnpartiet på den. Hörnpartiet, vad tusen. Och där, nu är vi i mitten. Wow, vad den är fin. Ja, den är fin. Men ska vi ta och sätta den på den här så blir det så mega, mega, mega nära. Där ser vi någonting. Alltså kolla, det är så satisfying. Där. Ah! Men det var inte så jättekul kanske. Den var jättefin. Den var mega fin, men den var inte så äcklig. Jag tror att det här är en så här, alltså det här är typ en sexual plant. Tror du det? Jag tror det. Okej. Okay. Ska vi ta och testa chips då? Ja! Nu ska vi ta och kolla på ett vanligt, hederligt Estrella sour cream and onion. Vi tar och helt enkelt stoppar på den. Åh. Oh. Ja, jag vill inte veta. Kolla hur nära kan jag komma. Nu kommer det fokus, fokus. Vad är det där för någonting? Det är ju en krydda. Ja. Alltså man ser verkligen hur flötig den är. Ser du allt fett på den? Ja, det ser jag nog vid. Den ser ju liksom när man kollar på den med bara ögonen ser den torr ut själva chipset. Men nära. Det var snuskigt alltså. Vad är det där undrar jag? Vad är det där? Man ser ju på chipset att det är lite kryddor och sådana saker. Det ser som en mask. Ja. Hur ser kaffe ut då? Åh, vi kollar. Eww! Vad är det där? Ser ni alla kristaller? Vad är det med något? Alltså det är kaffebönor. Men fy fan vad äckligt det ser ut. Kakobönor tänkte jag säga. Alltså det var riktigt sliskigt alltså. Och ser ni liksom hur varenda liten bit är så här, alltså typ så här kristaller på? Vad är det där? Är det där spindelben eller? Alltså jag får panik alltså. Ser ut som ett hårstrå där. Ja. Och där ser ut som spindelben. Ja. Alltså vad snuskigt, kolla. Ah! Nu är vi riktigt nära, men det håller jag i handen. Ni ser ju alltså, det ser ut som jag har värsta skakiga händerna. Men kolla. Alltså det här är vanligt hederligt kaffe liksom. Om vi tar och zoomar ut lite ska ni få se här liksom hur pass. Så här ser kaffet ut annars liksom. Men när vi kollar så den är. Alltså det är så snuskigt. Jag kommer aldrig mer dricka kaffe i hela mitt liv. Det är riktigt vidrigt alltså. För alltså om ni tar och kollar här i vanliga kameran liksom. Det här är kaffe. Det är liksom. Alltså det är vanligt kaffe. Mm. Men i den här ser det jätteskabbigt ut. Mm. Vad ska vi testa nu då? Ja, ska vi kolla min tatuering? Mm. Du får sköta zoomen då. Nu är vi ganska nära här. Får se om kanske är för nära. Okej. Okay. Nu ska vi ändra fokus. Det här är då min hand. Vad är det där jag har? Ditt äckliga hårstrå. Ett äckligt hårstrå. Här har ett hårstrå där. Kolla! Kan jag dra bort den där? Nej, det sitter fast. Ja, men jag vill dra bort den. Ja, men det ser ju stort ut. Det här är ett hårstrå på min hand. Jag vill ta bort den. Alltså, kolla vad äckligt. Och kolla, nu zoomar vi in på Chucky här, min tatuering då. Alltså, ser ni verkligen? Ser ni varenda litet hårstrå? Nu måste vi kolla på Doris hand. Nu ska se att din hand är minst lika äcklig som min hand. Och sen vi hittar några hårstrån på dig då. Alltså, kolla huden! Vad häftigt, den är uppbyggd, ser du det?
Alltså det är så fascinerande. Om du tar flippar handen, vi kollar i handflatan då, då är du inte tatuerad. Åh, oh, kolla den. Det är som annorlunda hud, ser du det? Det är som lite tjockare liksom. Och ser du även huden är så här flötig, ser du det? Mm. Liksom så här äckligt. Och Dorrans diamantring. Satan. Wow, den är så fin. Hur många diamanter är det i den där ringen? Mm. Jag tror det är 184 stycken eller sånt där. Jättemånga. Alltså kolla. Diamonds are a girl's best friend. Den är verkligen, hur nära kan vi komma om du tar och sätter din hand på den här då? Alltså kolla diamanterna. Undrar hur de gör för att slipa diamanterna? Alltså sen när de är sådär små. Mm. Alltså wow! Det här är next level. Oh shit! Vad krispigt. Det är så sjukt satisfying alltså. Det här är helt galet. Alltså det är så, det här är så härligt. Jag blir helt tyst. Ja, och det finns så mycket saker man kan zooma in på. Ska vi kolla lime? Ja. Okej. Okay. Då tar vi bort vårt fina lilla guacamolebord här då. Vi kollar det äckliga skithålet här. Okej, okay, vi ska kolla skithålet på limen. Eww! Det låt mig göra. Där. Här har vi då det själva skälken sitter på limen. Ah! Alltså det är så vidrigt! Det är så snuskigt! Kolla nu när vi skrapar bort den här. Eww. Det ser ut som ett öga. Ska vi ta och slicea limen i mitten och se hur det ser ut inuti då? Mm. I fel håll. This is for science. Akta bänken. Nu ska vi ta och kolla här då. Det här det ser, där ser gott ut. Det, ja, det här ser riktigt, ser mycket kan i mitten. Det ser juicy. Åh, mm. Oh, det här ser gott ut. Innan vi hittar mask eller något. Ja! Alltså, kolla. Mm. Det är så satisfying! Det ser verkligen så gott ut. Verkligen. Wow. Ja, men lime skulle jag nog säga är det godaste vi har kollat på hittills. Ja. Men, vad ska vi kolla på nu? Strössel, okej okay då. Ska vi köra en mega close-up på strösseln? Ja, jag tänker det. Okej. Okay. Och se, kommer vi någonsin mer i våra liv äta strössel efter att ha sett det här då? Vad är det där? Strössel! Ja, ja, det är sån där små kul strössel! Mm. Ja, men det såg inte så gott. Ja, det var så gott ut. Det ser gott ut. Det ska jag göra såhär. Åh, herregud. Oh. Alltså, det här ser gott ut! Strössel kommer jag då fortsätta äta. Om vi tar och gör så här. Om ni tar och kollar här inne så ser ni liksom hur pass litet strösslet är. Det är verkligen en miniatyr. Men ja. den såg bara god ut. Det var jättegott. Ska vi kolla och kolla... Chia! Chiafrön. De och, tror jag ser jätteskarriga ut. Ja. Här har vi då en close-up på chiafrön. Ja. Okej, okay, du får ratta. Ja, det här vill man inte se. Det här vill man inte se. Wow! Vad fina! Men för ögat ser ju ut som de är svarta. Wow, kolla de är så fina små bönor. Ja. Nej men gud, de var jättefina. Och ni som någon gång har liksom bakat med cheafrön och så, ni vet ju hur små de är liksom. Det är ju mindre än sesamfrön i stort sett. Alltså, wow, vad fina. Det var jättehäftigt. Wow, det ser ut som ägg. Ja. Lössägg. Ja. Om det är någonting jag skulle vilja kolla väldigt nära på så är det då kulspetspenna. För det ska ju då vara en kula längst fram på bläckpennan. Annars heter det inte kulspetspenna. Men är det verkligen en kula längst fram på pennan? Du tar... Kolla. Åh, ser ni? Det är en boll! Titt på tusan! Vi har en liten kula! Jag tror den är trasig. Äckligt det ser ut. Ja. Det gör sådär. Det där ser... Mm. Ja, det ser riktigt snuskigt ut. Jag försöker få den att skriva liksom, men... Jo, nu kommer han. Kolla! Jag strar. Kolla, ja! Det funkar! Vad äckligt. Och det är så här då en bläckpenna fungerar. Liksom. Det är en liten boll. Som tar och helt enkelt rullar ut bläck på mitt finger. Alltså, kolla! Ja, det där är sjukt. Alltså, vad sjukt! Det där var satisfying. Ska vi ta och kolla en lussekatt? Ja, vi måste sära på lussekatten. Ta så man kan en se. Liten bit bara. Och så liksom bröd i allmänt. Hur ser det ut om man kollar väldigt, väldigt... Om man kollar väldigt, väldigt nära. Nu sitter du torsade dig. Alltså det här är liksom...
close-up på fibrerna. Ja, det var inte så kul. Nej, det var tråkigt. Men som tur var den gott. Var den? Den var gott. Ska vi kolla rostad lök? Mm. Det känns som om vi kollar rostad lök, då kommer vi inte äta mer rostad lök alltså. Här har vi då. Vad är det där? Är det salt eller något? Ett saltkorn typ? Jag vet inte. Rostad lök. Ew. Det var så jättekul. Det äckligaste vi kollade på hittills skulle jag säga kaffet. Ja, det var. Men om vi går till frysen och tar en liten isbit då. Ja. Jag hittade ingen isbit, men jag hittade en chicken nugget. Med is på. Snuggles. En McSnuggles med is på. Vart är du? Ew. Här har vi då is. Is McNugget. Här är en liten. Det är en liten isbit, är det? Mm. Ja, han var lite skarrig. Men inte så jättekul. Vad mer har vi, Doris? Vi måste kolla på mer saker. Nu måste vi börja leta. Vi måste börja leta, Doris. Nej, här fick du inte. Säkert har du krydda eller något. Vi måste hitta fler saker och kolla. Mask eller något. Här, Dora. Ja. Vi tar av din late night snack. Nej, den kan vi inte öppna. Vi måste öppna den. It's for science, Doris. Ja, men jag vill äta den här sen. Jag vill inte bli äcklad. En chili salami chips. Jag älskar. Hur ser det ut om vi tar det sommar in gånger 1000? Alltså, kolla här då. Okej, zoomen kommer, zoomen kommer. Ser ni vad flötig den är? Alltså, ni ser hur glänser den är! Det är bara... Det är bara fett och det är små broskbitar inuti. Jag kommer inte bli vegan för det. Nej. Det är för gott. Ja, det här är faktiskt gott. Men det var inte så kul, vi måste hitta något mer. Havregryn! Det här borde finnas baggas i. Havregryn borde finnas baggas i, säger Doris. Vi tar och kollar. Eww. Alltså det är så intressant alltså. Alltså det är jätteintressant, det är jättesvårt att prata samtidigt. Ja, för man blir helt så begeistrad av hur det ser såhär, ut. Fan vad äckligt. Ja. Ni hade velat hitta en bagga i något. Ja. Det här ja. Var kul. Jag kan säga som så här att i vår grovkällare här i huset där vi bor, där finns det fett stora spindlar. Ska vi göra som så här att om ni går ner just nu och tummar upp den här videon, så ska vi försöka fånga en spindel. Inte levande, han är död och så vi vet det, så ja. Gråt inte. Vi kanske hittar någon såhär död spindel någonstans. Och så har vi zoomat in gånger 1000 på en spindel. Ja, det kan vara sjukt. Vi hittar en död. Ja, vi hittar den här, vi hittar honom död. Ja. Och så gör vi en till video. Alltså det här är som sagt så galet intressant. Ja. Är det någonting ni vill se, gå väldigt gärna ner. Ge oss en tumme upp. Och är du ny på kanalen, prenumerera väldigt gärna. Ska vi inte hitta någonting mer? Jag tror att tittarna måste förhålla sig lite. Stort tack för att ni kollade, kära vänner. Nu tar vi och ser på någonting. It's a brand new day.